Ja, då är det dags för ytterligare en lägesrapport med SSKs sportchef Per Nygårds. Till att börja med Per, tränare klar, såklart skönt. Absolut, det har varit en lång process och vi känner att vi hittade rätt till slut och vi är ytterst glada att Janne och vi har kommit överens om ett avtal som förhoppningsvis leder till SHL-spel. Underbart det, och ni var ju ytterst noggranna i valet av headcoach kan man ju säga. Är det också därför som det tog lite tid innan det blev klart? Jag tror ju att headcoach-valet är alltid ytterst noggrant. Det är inte spelare kan du sätta på bänken, du kan vila, du kan vara skadad. Headcoachen är alltid med. Då är det ytterst av hög vikt att den personen känns rätt i förhållande till den målsättningen och den målbild man har i klubben. Och där tycker jag Janne känns jättebra. Och han har en erfaren, väldigt stor erfarenhet av allsvensk spel och stor erfarenhet att ha lyckats i allsvenskan och tagit upp bland annat Växjö. Så att jag imponerade med ditt lista. Jag har en liten speciell fråga också kanske, men spelare scoutar man ju gärna genom att man tittar på dem på plats, man tittar på dem på video etc. Men alltså, hur scoutar man en tränare? Ja, det är ett brett perspektiv, men det är ju lite grann samma som spelare. Man frågar andra människor som har jobbat med dem, kring dem, både spelare som har haft dem och tycker de är bra på, man frågar andra ledare som har jobbat ihop med dem. Och man tittar också självklart, vad har de för spel? Vad är det som präglar deras sätt att leda ett lag eller spela med det lag de leder? Och där tycker jag Janne har haft ett väldigt snabbt, kreativt spel i mittzon som han har anammat på sina lag, som jag tycker är modernt och framgångsrikt har visat sig. Och nu ska vi ha in en assisterande tränare som då ska komplettera Janne Karlsson så pass bra som möjligt. Vad kan man säga om den person vi söker för den rollen? Ja, nummer ett är det viktigt att den personen och Janne är på samma frekvens. Att de kan känna att det är så intensivt samarbete så den personkemin mellan dem måste stämma. Och där i självklart ligger värderingar och hur man ska spela, vilka som ska spela och så. Men jag tror inte man måste alltid komma överens om allting, utan det måste vara lite högt i tak och diskussioner. Men jag tror att de ska få en positiv energi utav att samarbeta med varann. Och den typen person som den letar vi efter. Och självklart då går diskussionen med Janne vilken person som han tror skulle kunna vara en bra samarbetspartner. Över till spelarfronten då. Du har ju träffat ett par spelare och givetvis har du ju diskuterat med ett stort antal agenter kring spelare. Hur känner du själv att diskussionerna har gått gällande nyförvärv till att börja med? Diskussionen har gått jättebra. Sen måste vi komma till avslut också. Vi har haft otroligt mycket diskussioner med många bra spelare tycker jag, som vi gärna vill ha i klubben. Men sen måste på något sätt beslut utifrån agenten och den spelaren då, motparten, vara positiv. Och vi jobbar på att försöka få fler komma till oss här inom närmsta veckan och så. Så att vi har flera stycken anbud ute och på spelare som vi tycker skulle passa bra in, och även Janne tycker är skickliga hockeyspelare som ska kunna vara med och leda laget till kvalspel och förhoppningsvis till SHL. Precis. Och du nämner ju där Janne. Janne är ju som ny headcoach, ingår ni även i spelarrådet eller i de som ska lokalisera nya spelare. Hur har era diskussioner sinsemellan varit kring nya spelare? Ja, självklart. Han vill gärna se spelare som har rätt bra fart i skridskoåkning eftersom det är någonting han implementerar i sitt spel. Så det är någonting som han tycker är viktigt, och förmågan att krympa utrymme för motståndaren. Då måste man också vara bra på skridskor. Man kan inte bara backa ifrån. Så det är väl en diskussion vi har, och så tittar vi över den enormt stora marknaden som finns på spelare och vilka som har de förmågorna och vilka som kanske kan tänka sig komma till oss, för det också har ju med lön att göra och kanske flytta och lite olika logistiska problem ibland. Man ska ju undvika att prata tidsperspektiv, men jag ställer frågan ändå, alltså, hur är känslan kring avslut på nyförvärv just nu? Ja, jag hoppas att vi har någon här inom den närmsta tiden, en eller ett par stycken. Sen vet jag att det var några, eftersom det är en helg nu och vissa spelare åker iväg och firar lite med sina familjer efter en lång vinter, kommer fundera lite över helgen, men jag hoppas att vi kan få några avslut i nästa vecka och få in några välbehövliga, skickliga spelare i truppen. Ja, och spelare från fjolårssäsongen som står utan kontrakt, hur har tankarna gått där? Tankarna där har gått att vi har haft en diskussion
att vi gärna vill ha med, precis som du sa, Janne och de tränarna. Nu har vi inte fått in den andra ihop med Niklas Blomgren i den här kommittén då, som diskuterar de namnen. Och nu har vi börjat då, eftersom Janne precis kom in och började diskutera. Så nu pratar jag med Janne och får hans känsla för dem utifrån lagbygget som vi vill försöka få ihop. Och så kommer vi gå vidare där och diskutera med deras agenter. När drar försäsongen igång sedan? En vecka. Nästa torsdag drar den igång. Nästa torsdag, fint. Jag måste ju även beröra kampanjen Jag mobiliserar. Den har ju nu på en vecka, idag torsdag en vecka, bidragit med över 900 000 kronor till vår kraftigt utökade spelarbudget. En fantastisk siffra. Hur ser du på det? Det är fantastiskt. Det är inte bara det. Det har ju också varit där fansens lirare som också relativt snabbt lyckas få ihop mycket pengar. Det är klart att det otroligt stort engagemang från sponsorer och supportrar i den här staden och närheten till staden, för det är väl inte bara här utan det är folk som skickar pengar från riket runt, och även Linus Fidel som bor i Ryssland vintern är med och bidrar, så att det är klart att det är en bredd och en kraft med stark anknytning till Södertälje som är med och ställer upp, och det tycker jag är fantastiskt roligt. Nej, absolut, och det är som du var inne på, det är från, verkligen från hela riket. Vi har cirka 100 olika postorter representerade i kampanjen just nu. Men bortsett från pengarna som Jag mobiliserar genererar, så har ju kampanjen fått ett relativt stort genomslag i hockeysverige. Tror du att det påverkar vår attraktionskraft som arbetsgivare för spelare? Ja, jag tror jag nyligen här för en halvtimme sedan pratade med en agent och han faktiskt nämnde precis det du säger, att fan, det verkar hända lite grejer nu i Södertälje. Det verkar positivt, det verkar som det kommer in lite pengar och verkar satsa, så att det når även ut till, jag ska säga, våra motpart eller folk då som är med och påverkar Hockey Sveriges beslut delvis. Och jag tror att det kan vara positivt för att en del spelare som vi önskar hos oss kan kanske välja oss för att se möjligheten att vara framgångsrika allsvenskan och ta steget upp. Så är att den möjligheten ser de hos oss och den möjligheten vi försöker ta. Underbart, då är det bara att vi hoppas på att ännu fler ställer upp och mobiliserar, och vill önska dig en riktigt glad påsk, så tar vi en ny lägesrapport i nästa vecka. Jag tackar för glad påsk, önskar vi allihopa.